kör vi. Hej, oh wow, hej, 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 hej. Och hjärtligt välkomna till Science Slam. Här är vi då samlade, alla vi som hatar fotboll. Vi som älskar forskning, men det var inte lika kul att säga. Ja, där står de och skriker och här ska vi lära oss om sådana nyttiga saker för framtiden. Vi lär ju höra om det händer någonting i matchen, har jag en känsla av, så att vi kan fokusera på annat. Men tydligen så leder Sverige med 1-0! Ja, och när den matchen är över, då kommer de in här och vill ta det. Vad har hänt? Vad har hänt? Vad har hänt? Och då säger vi, det skulle ni ha varit med från början. Ja, vi får se om det blir någon anstormning utav fotbollsfolket så småningom. Men vi ska i alla fall sätta igång denna Science Slam som ju då är för, kan det vara, är det sjunde gången? Sjunde året. Denna institution här i Almedalen som har blivit. Nej, det är ganska häftigt. Jag har förmånen att få vara med på hela resan. Johan Wester heter jag för övrigt. Då är det ju som så att det här gjordes som ett litet experiment för massa år sedan. Då var det bara Lunds universitet. Sen var det Lunds universitet och Malmö högskola. Och nu Lunds universitet och Malmö universitet. Så vi har påverkat den utvecklingen, tror jag, härifrån. Nej, men det är väldigt häftigt och det är en stående punkt för vissa som tycker inte att Almedalen är, det är ingen Almedal om man inte får vara med på Science Slam i Öresundshuset. Så att det här är spännande och det vi ska få uppleva är ju sex modiga personer som ju tar och reducerar hela sitt liv ner till 5 minuter och som ska ni sitta och bedöma med skyltar. Jag tycker att de här modiga forskarna som nu ska berätta om vad de håller på med om dagarna, de är värda en stor applåd redan nu. Och här är då de sex forskarna som vi ska få stifta bekantskap med alldeles strax. Ni kan resa på er och vinka. Vi kommer börja med Anette Görloff Wingren som är professor vid Malmö universitet som ska berätta om cancerforskning som hon håller på med. Vi har även från Lunds universitet doktorand Emma Severinsson som ska prata om mode. Vi har en professor från Malmö universitet, Per Alstergren, som ska prata om smärta. Och till Lunds universitet, universitetslektor Kimberly Nicholas som ska prata om klimat. Därefter kommer det bli universitetslektor vid Malmö universitet, Ebba Lisberg Jensen, som ska prata om hållbar utveckling. Och vi avslutar med ännu mera cancer, nämligen, det är inte ofta man säger en sån mening med liksom det uttrycket, nämligen Mattias Magnusson, forskare vid Lunds universitet. Här är de sex som vi ska prata om. Då är det ju som så att de som inte riktigt känner till det här är då vad man kallar tredje uppgiften. Är ett uttryck av det, att föra ut forskningen på ett sätt som kan förhoppningsvis är lättbegripligt. Lite populärvetenskapligt utan att tappa tyngden. Det blir att ni som ska vara jury ska bedöma utifrån hur det engagerar, hur det informerar, hur det underhåller, hur det väcker känslor. Ni får hitta på era kriterier i era små jurygrupper. Men så småningom har vi en segrare och som vinner, vad har vi priset? Har den en upphöjd plats? Nej, den är... Här har vi Science... Här har vi Science-slampan som man då får som vinnare. Här är redan ingraverat Almedalen 2018. Så den som vinner går hem med denna ärofyllda tingest. Så ligger det till med det. Jag tänkte innan vi sparkar igång, jag brukar alltid välkomna upp rektorerna. Ska vi ta det en gång till? Det gör vi. Här har vi Kerstin Tam från Malmö universitet och Torbjörn från Schantz. Har vi någon mikrofon till? Har vi någon handmick här kanske? Ja, ni får vara sen. Minns ni för 2 år sedan, då var det också fotbolls-EM. Ja, nu är det VM, då var det EM. Det var då islänningarna hade gjort vulkanen. Så ni fick ju hela publiken att leda vulkan, så. Det var jag som fick dem att göra. Ni var ingen vidare på det, kan jag ju säga. Ja, det var det Kerstin. Ja. Hjärtligt välkomna tillbaks. Tack. Hur känns det att vara här? Tack.
Mycket bra, ja. Som Malmö universitets rektor. Ja. Ja, ni har ju genomgått transformering nu, ja. Från högskola till universitet. Ja, stor skillnad. Hur känns det? Mycket roligt. Har du skaffat en sån bling-bling som du har? Du har lite sådana kedjor och annat. Ja, det har jag haft. Men jag har ingen hatt. Jag har ingen sån här... Alltså, den är ju väldigt speciell på Lunds universitet, måste jag säga. Jag håller med. Nej, men känner du att du... Får du värdighet när du har den på dig eller tappar du den? Jag tappar den. Du tappar den. Ja, men vi andra tycker det ser roligt ut i alla fall. Jag vet. Men ni har ju humor i er strategi. Ja. Nej, det har inte vi. Nej, så det har inga sådana roliga hattar. Men du, Kerstin, berätta, hur har första halvåret varit? Mycket roligt att vara rektor, faktiskt. Ja, men om du bortser från personligen. Men vi satsar ju nu på att få stärka forskningen, forskarutbildningen. Så att det här är ju jätteviktigt för oss i år, förstår ni väl, va? För att det är ju det som är skillnaden egentligen, att vi kommer att få mer forskning, en bättre balans mellan utbildning och forskning. Och når nya höjder. Ja. Och har ni känt av inne i Lund? Det är inte många meter emellan, men känt av att det är ett universitet i regionen? Absolut. Det stärker hela sektorn i södra Sverige. Så vi drar verkligen tillsammans loket nu här. Ja. Och ni har klarat av ett 350-årsjubileum? Ja, det är precis avklarat. Ja. Och ni ska ha invigning snart? 31 augusti blir det 20-årsjubileum. 20 år sedan Malmö högskola startade, firade 31 augusti för 20 år sedan. Ja, och annars, du har blivit evakuerad. Ja, jag har flyttat till ett lovileding. Jag har flyttat till ett nytt hus inne i professorstaden. Ja, men det var mycket skit i byggnaden, var det inte det? Ja, mögel. Mögel, ja. Har ni något skit i era byggnader? Ja, det vet ni väl. Ni har väl hängt med där om Niagara och aktivitetsbaserade arbetsplatser och sådär. Diskussionen förs ju liksom i massmedia så. Ja, ja. Men utifrån möglet, är det bestämt var ni ska flytta tillbaka eller vet du inte var det tar vägen? Jo, vi kommer så småningom hamna i Kungshuset mitt i Lundagård där det började en gång i tiden. Ja, så när du lämnade domkyrkan och flyttade upp till... Ja. Ja. Okej, men då är det flytt till det gamla Kungshuset. Om 2 år. Om 2 år. Och fram till dess, vad håller ni till då? Det heter Wangenska biblioteket. Histologiska institutionen, gamla uppe på Biskopsgatan. Ja, ja, ja. Jättefint. Ja, ja, men det vet jag var det ligger. Ja, härligt. Och hur ser festen ut i 31 augusti? Då blir det hamnfest, men det är mycket hemliga inslag där. Det kommer vara mycket spännande och kreativt naturligtvis. Vi är ett modernt och kreativt universitet mitt i staden Malmö. Ja. Här var ju i morse hade jag ett seminarium då vi pratade om arbetsmarknad och så blev det kompetenshöjning och vi kom in på universitetsfrågor om utbildning och annat. Men så förde jag fram lite, ja men handlar allting om kompetensförsörjning och om matchning och så. Så tänkte jag, men varför behöver vi akademiker egentligen? Om du ska matchas till en arbetsmarknad, tänkte jag, när jag har rektorer. Vad fan ska vi med akademiker till? Vad tillför de? Fullföljer du själv dina studier? Vi kan gå vidare på ett annat ämne. Det är klart att vi behöver akademiker. Ja, men om man nu ställer en fråga till dem. Fria tänkare. Men är de så fria? Det ska matchas till någon arbetsmarknad. Nej. Det är en fabrik här. Det viktigaste är det kritiska förhållningssättet till kunskap och information och att man kan omsätta det i samhället. Så att det är ju så att man behöver ha lite akademisk utbildning för att utveckla sitt kritiska förhållningssätt. Men när det ska matchas och det ska bli bra och vi behöver sån kompetens till den. Är det inte bara en fabrik för att liksom förse med yrkesmänniskor eller är det något annat värde i detta? Nej, alltså det finns ju yrkesutbildningar och det är klart vi behöver mer sjuksköterskor, fler lärare och där gör vi vad vi kan för att hjälpa till att få studenter som blir lärare och sjuksköterskor till exempel. Ska det vara nyttiga människor? Är det viktigt att de är nyttiga? Alltså det är ju vårt viktigaste samhällsansvar är ju vår utbildning av samhälls, alltså professioner av olika slag. Men vi behöver ju mer humsam, kunniga personer som kan analysera och syntetisera och kritiskt tänkare. Det behövs i samhället nu. Viktigare än någonsin. Håller du med om det? Nyttigt, nyttigt. Vad fan är nyttigt? Ja, men det var det jag hoppas du skulle börja prata om. Vad är det för något? Det är nigelkort. Vad ska man med den till? Jag menar, vi finns, det är viktigt. Vi måste tänka. Vi är med och skapar och förmedlar kunskap. Kan man ha en viktig uppgift i samhället? Det är väl det nyttigaste som finns. Ja, nej, jag är...
Jag ville bara höra vad ni sa. Ja, det förstår vi. För det var så otroligt nyttoperspektiv. Ja, men finns det inte något värde i bildning och andra jo. Typer av ideal? Ja, sen är jag lite nyfiken på den här generation Z. Den kommer ut nu, eller ja, ni känner till dem. De räknas från jo, men de från 95 och framåt så räknas man som generation Z. De börjar dyka upp väldigt mycket i era universitet nu. De är helt annorlunda än de andra. Så? Ja. Ja, men vi ska ju ta vara på dem. Det är ju de som måste hjälpa oss nu att utforma våra nya moderna universitet. Nej, men om man nu läser på generation Z, de tvivlar på akademiska utbildningar. De vill gärna gå till arbetsgivaren för att bli utbildade. Studier som förbereder arbetslivet. Känner ni av detta? Nej, alltså, återigen, helt seriöst så är det ju faktiskt så att någon frågar, vad gör ni när man inte längre utbildar sig på universitetet och tar en kurs på YouTube? Och det är klart att vi måste ju se till att ha högkvalitativa utbildningar när man vet att gör man en utbildning på ett universitet så får du en bra utbildning. Så att jag har aldrig hört talas om generation Z, måste jag erkänna. Men det är mycket, de är duktiga. Det var länge sedan jag läste på universitetet. Så. Nej, men det måste ju stöta på. Folk som bara vill researcha på digitala plattformar eller att sköta allting digitalt. De vill träffas också. Det är ju väldigt så. Alltså, i den åldersgrupperna så vill man ju träffas. Alltså, det är ju också, man kan göra det på nätet också. Men det är ju, vi har ju fullt med studenter på våra lärosäten, eller hur? Och de är ju den här åldern. Så att det verkar inte ha drabbat oss ännu. Men utifrån det digitala, du pratar en kurs på YouTube. Finns det sådana krav? Nej, inte krav. Men det finns naturligtvis ett krav på oss att vi ska förbättra utnyttjandet av digital teknik på alla sätt. Och det sker inom sjukvården och inte minst när det gäller vårt sätt att undervisa och träffa och möta våra studenter så måste vi utnyttja digital teknik mycket bättre. Ja. Viktiga redskap ju. Det kommer ju förbättra högre utbildning skulle jag vilja säga också om vi använder det på rätt sätt. Spännande att höra. Hoppas ni får en trevlig eftermiddag tillsammans här. Nu ska vi lyssna på forskning. Hur viktigt är det med allmänbildad? Viktigare än någonsin. Viktigare än någonsin. Ja. Men man kan inte kunna allt. Man kan ta reda på. Du ska kunna ställa kritiska frågor. Och, ja. Är det bra att man har lite hum om saker och ting? Ja, någon grund är det ju bra. Ja. Vi ska testa det. Välkomna att slå er ner. Tack så mycket. Jag tänkte nämligen att vi skulle göra som så att vi ska få en känsla av vad vi har, vilken koll på läget vi har. Nu ska jag ställa lite frågor. Detta är saker som man kan kunna, men det är inte, som man kan känna till, men det är inte så att det är jättevanligt att man vet. Så jag vill bedöma lite grann vilken koll på läget ni har. Så ropa ut när ni tror om ni kan svaret eller det borde vara där någonstans. Hur mycket urin producerar man på ett dygn ungefär? En medelmänniska sådär? Vad sa du? En liter? Fem liter? Två... En och en halv. Helt rätt, en och en halv liter är det handlar om. Men fem liter blir jag nyfiken. Var står du någonstans? Fem liter. Ja, det finns en öppenvårdscentral här uppe. Du kan, ja, men det är lite, det här är spännande. Vi går vidare. Hur många spindlar sväljer vi ungefär under livstid? Detta är inget man vet, men det kan vara bra att ha en känsla. Så där man ligger och sover och snarkar. Så har man svalt en spindel. En och en halv. Vad säger vi? 112. 42 spindlar. 112. 10. 160. Det är ingen budgivning. Sådär att jag har gjort. Det är inte det vi är ute efter. Utan det är vad man bedömer. 160, du är längst ifrån. Jag var på väg att prata med 100, men du står bredvid damen med 5 liter urin här. Så att det rör sig om 8 spindlar. Det är inget man lär sig så, men det är lite bra att kunna bedöma. Okej, då tar vi så här. Karl den 16 Gustav, vår kung, fyllde 50 år för ett tag sedan. Det är ganska länge sedan. Är det, vilket år var det? Ja, det var det nu, precis. 96. När han fyllde 50, då är frågan hur många andra svenska män fyllde 50 samma dag som han? Okej.
Kung Karl XVI, han fyllde 50 96, föddes 1946, 96. Okej, okay, hur många, detta kan man då göra en överslag, nu ska jag inte störa er när ni håller på att tänka. Men hur många, bara en liten känsla för hur många kan det vara som fyllde 50 samma dag? I Sverige. Vad har vi för förslag? 600 har vi där, 130. 2000, är det samma kvinna igen eller? Vem var det som sa 2000? 2500. Här märker vi, man gör en snabb överslagsräkning och kommer fram till helt olika. Jag vet inte ens om de i Kina producerar så många, utan det är 174 stycken var det som fyllde 50. Så ni visar var ju nära. Nu tar vi tar någon till bara. Hur många samlag har en svensk i genomsnitt under en livstid? Två, säger rektorn här. Ja, nu handlar det om att vi ska tala om hela populationen, inte det individuellt. Men hur många samlag har man under en livstid enligt statistiken? Ni tillhör någon kristen falang som är... har vi fler? Nu är hon igång igen här borta. 10 000 har vi där borta. 7 000 har vi här, fler bud. Två i veckan, det var ju väldigt privat det blev helt plötsligt. Det är måndag och torsdag. Okej, vad innebär två i veckan om vi nu har ja, men det är 100. Hur många år pratar vi om? Jo, jag förstår att det är statistik. Du ska inte gå igenom. Nej. 50 år, två i veckan. Ja, 5 000. Rätt svar är 4 000. Är vi vidare? Ja, men är vi vidare i VM? Ja, men ni kan inte bara se tummen upp. Jag bara gillar läget här. Okej, ta någon till här. Nu är det bara en hum om känsla för detta. Nu är det ekonomi. Nu har vi 1000 kronor. Det är lite hum, jag vill få en känsla för all, man kan 1000 kronor har ni. Och sen så vet vi om att det är ränta. Man har 10% ränta. 10% ränta och det hela är 30 år. Hur mycket pengar har man efter 30 år då? Okej. Okay. 30% 30 år, 10% ränta på 1000 spänn. Var landar vi? Nej, men slå inte på mobilen. Det var inget... Nej. Men, ja, men det är inte där. Nu håller vi på att prata om hur mycket samlag och hur många spindlar man har svalt och sånt. Okej, okay, har vi någon känsla för hur mycket pengar? Fegan är inte, det här gäller magkänsla. Vad sa du? 36 000 har vi för förslag. 1000 kronor under 30 år. 8 000. 50 miljoner. Kan någon bära ut den här människan? Hon är... 50 miljoner. Ja, nej men här är... Ja, alltså... nej, det är rätt svar är 17 450 kronor. Så att... Vilken bank, ja det är helt olika här. Slutligen, hur många meter kommer en mullvad på om en gräver under en timme? En mullvad i ett träd... Va? 2 meter säger vi här. Vad sa du? Vilken jord? Det är en typisk akademiker. Är det morän eller vad är det för något? Jag förstår att du är geolog. Det är något standard. Jag vet inte vad det är. Jag kan inte kolla upp de här uppgifterna. Utan det är någon form av standardmässig. Hur långt kommer en mullvad? 60 centimeter. Nej, 3,5 har vi här. En. Vad har vi nu vill jag vända mig till dig. 1 meter, lite modest där. Nej, det är 5 meter. 5 meter kan en mullvad komma. Sånt här tycker jag är roligt att hålla på med. Ja. Man får en liten känsla av hum. Ja. Saker och ting, vid sidan om att kunna grejer, bra att ha en känsla för. All right, slutligen, rektor Magnificus, hur högt är ett pingisbord?
93 centimeter. Kerstin, vad säger du? 85. Ja, du har bättre. 76 centimeter i pingisbord. Sånt kan man lära sig på, kanske inte på Lunds universitetet, men någon annanstans kan man lära sig det. All right, nu ska vi gå med in på helt andra ämnen. Nu ska vi nämligen stifta bekantskap med de här sex forskarna. Vi ska, de ska få 5 minuter var. Ni ska dela er in i grupper alldeles strax, jurygrupper. Och sedan så, när ni har lyssnat färdigt på ett anförande, så ska ni i grupperna komma fram till ett betyg. Någon form av omdöme mellan skala 1 till 10, där 10 är det bästa och 1 är det mindre bra. Så hittar ni någon lämplig nivå på ni omdöme, och sen använder ni detta, denna utkalibrerande utifrån det, och sen så bedömer ni de 6 framförarna med samma kriterier och i samma diskussion. Sen till slut så får vi en vinnare ur detta. Efter 4 minuter kommer jag ropa 1 minut kvar, så att de som så att säga föredrar har chans att pricka tiden. För i den mån man prickar utsatta 5 minuter, så ska det ge lite konstpoäng. Så där, ja, det var väldigt väl disponerat. Ja, det får ni använda hur ni vill. Men det ska då... och sen efter 5 minuter så kommer tutan ljuda. Vad har vi tutan? Här. Den är här. Och... då har de 5 minuterna gått, och vi ger en applåd till föredragshållaren. Nu ska vi dela... är det slut? Vad blev det? Vi vann! Oj! Shit, vad bra! Då är det så, ska vi dela in oss i grupper? 10 grupper. Jag föreslår att vi har gott om grupper bak till ifall vi får tillökning. Så om vi gör så att vi har... ska vi ha 5 grupper här? Om vi har 2 grupper i denna delen här. En hörna där och en där. Sen har vi 2 här i mitten. Och sen har vi en där. Och det innebär att då har vi en grupp här nere. Och sen har vi 3 grupper där bak. Nej, vi tar bak till, för jag tror det kommer bli tillökning. Ja, så vi ser, vad har vi? Håll upp skyltarna ni som har. Där har vi en skylt, och där har vi en skylt, och där har vi en skylt. Ja. Ta en där bak till min favoritkvinna här bak. Hon ska nästan ha en egen grupp, för det kan bli väl bisarrt, känner jag. Här borta har vi ytterligare någon kvar. Känns angeläget att vi får ut alla 10 för rättvisans skull. Där borta. Okej, upp och fladdra. Vilka har vi nu? Där har vi en. Härligt. Välkommen till Science Slam. Där har vi en skylt. Här har vi en skylt. Där har vi en skylt. Där har vi en 5. Och där bak har vi en. Och där har vi en. Där har vi en. En. Har vi någon ytterligare? Ja. Då gör vi så att alla 10 lapparna är ute, eller blocken är ute. Då sätter vi igång och utser vem som vinner Science Slam 2018. Och först ut i denna tävling, ska vi se hur vi lottar det här. Då är det nämligen så att, jag ska ha min lilla lapp här. Då är det så att vi ska få träffa från Malmö universitet, Anette Görloff Wingren. Välkommen upp, Anette. Tackar. Hur känns det att vara i Visby? Det känns bra. Vad jag förstått så du är ju inte långväga egentligen. Nej, jag är född här på Gotland. Fast inte eller jag är född i Visby, men jag är uppvuxen i Fårösund. Så det är Fårösund? Som är min hemort. Ah, men minns du skylten som var när det var militärt område? Japp. Den stod, vi hade sommarhus på Fårö. Ja. Så det, kan du den? Skyddsområdet? Skyddsområde, restricted area. Restricted area, ja. Entry prohibited to aliens. Ja. Sperrgebiet, så trittar ausländer förbåten. Zon prohibé, access interdit aux étrangers. Soja, alwe, pesi, ulkomalaj, silta, keleti. Zapretjade zona, das dupinus, tranchen, vaspretjen. Ja. Information tele 0498-170-80. Denna minns jag, denna kan jag. Fårösund.
Så när jag växte upp så träffade jag inga utlänningar. Såklart. Ja, det förstår jag. Det är en ganska fientlig skylt att ha på tomten ju. Ja, nej, men de fick ju inte åka in. Nej, i alla fall inte stanna. Man fick köra på landsvägen, men inte mer än så. Alltså, det var inga au pair på fåret, till exempel. Nej. Fast det kanske var av andra anledningar. I så fall fick de gömma sig noga. Du, och nu är du, har ni skaffat hus i Fårösund? Driver biograf? Ja, sommarbiograf. Men jag håller ju till fortfarande i Skåne det mesta. Men just det ska bli lite verksamhet i Fårösund också. Nu ska du få inleda. Du ska få prata om din forskning kring cancer. Är du förberedd? Ja. Behöver du någonting mer? Så får jag säga till. Ja, ja, okay. En stor applåd. Dina 5 minuter börjar nu. Lycka till! Tack. Ja, jag heter Anette Görloff Wingren från Malmö universitet där jag är professor. Men jag är också jägare. Vi jagar cancerceller, jag och mina kollegor. Och det gör vi genom en speciallösning som vi jobbar med tillsammans med kemister. Vi använder nanopartiklar. Och det är små partiklar förstås. Nano, det är ju en miljarddels meter, alltså väldigt, väldigt litet. Och man måste ju ha ett mikroskop för att se dem då förstås. Cancer, det har ju nästan blivit en folksjukdom. Det är ju någonting som många är drabbade av. Och det är ju så att idag så drabbas var tredje svensk får diagnosen cancer. Det betyder att det är 60 personer varje år som drabbas av cancer. Och Cancerfonden har räknat ut att antalet diagnoser kommer att fördubblas de närmaste 25 åren. Så det är jätteviktigt att vi fortsätter forska på cancer. Sen finns det ju ett antal cancerformer som är mer vanliga än andra. Och då tänker jag på bröstcancer och prostatacancer. Och att det är vanligare, det är dels för att vi blir äldre. Det är ju positivt i sig att vi blir äldre, men tyvärr så cellerna blir också äldre och därmed kan de ökad risk att de blir förändrade och kan bli cancerceller. Det är en anledning. Men också att vi har förfinade diagnostikmetoder idag för vissa cancerformer. Och därför blir det fler diagnoser. Och därmed så ökar också antalet fall. Men alla cancerformer är ju inte dödliga. Utan det finns ju många som vi kan bota idag. Och då blir det ju snarare kanske en kronisk sjukdom som vi får leva med. Vad är det då vi gör på Malmö universitet som är så speciellt i cancerforskningen? Då ska jag ha med mig lite hjälpmedel. Den här filuren, vad tror ni det är? Det skulle kunna vara det, men idag så är det en cancercell. Det är den här rackaren. Det här, det är en antikropp, ett Y-format protein. Och dagens metoder att diagnostisera cancer, då använder man ofta en antikropp som riktar sig, binder eller fångar cancercellen. Och då kan vi då i laboratoriet se eller mäta den här bindningen och förstå, analysera att det är cancer. Men det finns strukturer på cellytan av cancer som inte antikroppen är bra på att fånga. Sockerstrukturer bland annat, de är mycket mindre än proteiner. Och då har kemisterna som jag samarbetar med tillverkat nanopartikeln. Den består av en plastkärna och ett ytterhölje, ungefär som den här, där man präglar ytan, man gör håligheter som exakt ska passa in till sockret på ytan av cancercellen. Och då binder den mycket starkare och mycket bättre än vad antikroppen kan göra. Så det är det finurliga med vår metod. Sen har vi också andra metoder att analysera cancerceller. Jag ska visa en film. Och det är ett speciellt mikroskop som kallas för ett holografiskt mikroskop. Så om jag kan få igång den filmen så kommer vi att se. Vi har alltså avbildat levande celler med hjälp av mikroskopet.
Och vi har lagt på en färg, det är en mjukvara då, så att det är en 3D-bild av cellerna, och här har vi tagit många bilder över tid så att vi får som en film. Och där i mitten såg ni kanske hur det nästan exploderade. Och det var alltså, vi har behandlat de här cellerna, cancercellerna, med någonting som gör att de ska dö. Och det är det man vill i slutändan, man vill ju att cancercellerna ska dö. Och över tid så ser vi fler och fler av de här cellerna som bildar små celldelar, cellrester. Där i nedre delen av hörnet kommer också snart att ske en explosion. Och vi kommer att, och vi håller redan på också att titta på cancerceller som har bundit våra nanopartiklar med hjälp av det här mikroskopet. Där såg ni va, hur det smällde till. In med nanopartikeln, ut med cancer. Tack för att ni lyssnade. Tack så mycket! Man blir ju direkt nyfiken på vad har du köpt, eller vad har du sytt det själv, eller? Nej, de finns att köpa. Man kan köpa nanopartiklar, ja. Eller? Ja, nej. Vad heter den hemsidan? Som man köper? Det kommer jag inte ihåg. Men ah, ja. Giant Microbes står det här. Vilken härlig shop att hitta på nätet. Mm. Ja. Tack för detta. Då är det så. Hej, välkomna! Var det en bra match? Gratulerar, kan vi säga att ni har kommit hit nu när vi har forskning. Slå in i lagen, nu ska vi rösta alldeles strax. Om ni håller upp skyltarna bara så att ni som kommer in nu kan hoppa in i de jurygrupperna. Anslut till något, detta är första, ska vi ta om den blocket där jobbar lite ditåt. Du riktar. Ja, nej, de har inte röstat än alltså. Jag bara försöker visa publiken här bak att de ska hoppa in i grupperna. Okej, då tar ni och diskuterar i små konstellationer. Små konstellationer om vilken nivå ni lägger på detta. Går ni ut lite standard, lite 5, lite 7, lite vadå? Lite 9, lite 2, lite 12. Okej. Då tar vi och håller upp skyltarna nu i de olika grupperna. Där. Otrolig aktivitet. Håll upp skylten. 2, 3. Hur många skyltar har vi uppe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, så vi saknar. Där kom en. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 skyltar säger jag nu. Håll uppe dem. Och då är det utifrån denna nivån ni sen jobbar i grupperna. Tack så mycket allihopa. Och då kastar vi oss över till nästa modiga forskare. Det är nämligen från Lunds universitet, från historiska institutionen, Emma Severinsson. Välkommen Emma. Tack. Som är lärare i modevetenskap. En kattälskande doktorand har jag lärt mig. Ja, det stämmer bra. Du, när kom du på att du ville bli lärare i modevetenskap? Jag trodde du skulle säga kattälskare. Nej, det förstår jag inte. Men när, för det är inte att göra mode, utan det är att vetenskapen om mode. Ja, det kom jag inte på själv, utan jag fick frågan om jag ville börja undervisa det eftersom jag redan forskade om det. Okej. Okay. Mm. Men var det en dröm från unga år att detta ville du syssla med? Nej, det var det nog inte, för eftersom att modevetenskap inte fanns. Okej, okay. Det är ett bra svar. Ja. Ja. Hur stort, jag har aldrig hört talas om modevetenskap. Hur stor är den avdelningen på universitetet? Det finns en liten avdelning med några anställda och så har vi ett kandidatprogram. Häftigt. Mm. Ja. Ska vi spännande att höra. Är du förberedd? Jag hoppas det. 5 minuter. Välkommen. Tack. Men är det bara att trycka på den eller? Fråga inte mig. Kör du? Jo, okay. Det tror jag nog det. Varsågod, 5 minuter från mig nu. Har du ponnyben eller kanske kalvben, eller är du en av få förunnade
att ha så kallade rasben. Det var frågor som den svenska veckopressen uppmanade sina läsarinnor att ställa sig under 1920-talet när kjolarna för första gången blev moderiktigt korta i den västerländska historien. Tidigare så hade det bara varit män som hade kunnat exponera sina ben i offentligheten, och kvinnors ben hade varit dolda under långa, långa kjolar. Ens en skymt av en ankel hade tidigare väckt uppmärksamhet, och nu kröp kjolarna helt plötsligt upp mot knäna. Nu ska vi se. Oj, nej. Veckopressens sidor fylldes med råd om hur man skulle skapa sig de ideala benen, med skräckbilder hur det kunde ta sig ut med tjocka anklar som välde över skorna. Och vad skulle en kvinna göra som inte kunde uppvisa den här typen av ideala ben som man förväntade sig? Det fanns en rad olika sätt att tillskansa sig de perfekta benen. Gymnastik, man kunde få den önskvärda vitheten, smörja sina ben med bensin. Och i de mest extrema fallen så tillrådde man redan på 20-talet skönhetsoperationer. Men då fick man åka utanför Sveriges gränser. De som kanske tänkte att jag har minsann redan de ideala benen kunde delta i veckotidningen Charms vackraste bentävling, där hundratals kvinnor skickade in bilder på sina ben. Och det här är det då vinnande bidraget 1926. Målet här var att vinna en man och en attraktiv man med sina vackra ben. Åh nej, jag gör ju fel här. Nu saknades den här. Ja, i alla fall. Det fanns också rasbiologiska implikationer vad gällde benen. Man hämtade från den rasbiologiska vetenskapen och uppmanade kvinnor att noggrant mäta sina kroppar och inte minst benen. För benen var det absoluta rastecknet vid tiden, menade man. Och veckopressen skärpte också till rasbiologernas tal om nordisk eller germansk ras och började prata om en svensk ras. Och då var det ju viktigt att de svenska kvinnorna kunde uppvisa världens vackraste ben. Och inte som engelskorna som hade kalvben eller norskorna med deras ponnyben, utan de vackraste svenska rasben man kunde tänka sig. Nu saknas mina andra. Ja. Där tar vi då. Många oroade sig över om de korta kjolarna i själva verket var så att det hade gått för långt med kvinnoemancipationen. Och det hade jag en bild här som har försvunnit med en man som kritiskt tittar på en kvinna i kort kjol och menar att nu hade det gått för långt, för på 20-talet hade ju kvinnor fått rösträtt, man hade kommit in på arbetsmarknaden och man hade förändrade skilsmässor och äktenskapslagar. Var det inte så att de korta kjolarna i själva verket var själva tecknet eller symbolen för att det här har gått för långt? Men så fanns det en annan grupp, främst kvinnor, som menade att de korta kjolarna var den ultimata symbolen för frigörelse. Längre så här kommer vi inte kunna. Vi kan kasta oss ut i en yster dans. Vi kan idrotta. Vi kan göra vad vi vill. Vi kan röra oss i offentligheten. In mot slutet av 20-talet så föreskrev modet återigen längre kjolar. Och då lät det så här i Charm, en veckotidning som gavs ut under 20- och 30-talet. Nu går vi klädda precis som våra mormödrar. Ska vi nu också anlägga en blyg och sedesam min och le som blåsippor under halvslutna ögonlock? Det är frågan. Man oroade sig alltså över att kjollängden skulle påverka det utrymme man hade tillskansat sig under åren från 1880 med den feministiska rörelsen. Skulle man nu behöva bete sig som underdåliga kvinnor mot män med makt än en gång? Om så var fallet, om det blev så under 1930-talet, det är en helt annan fråga som ni inte får svar på här idag. Men det är tydligt att under 20-talet så användes kvinnors ben och kvinnors kroppar som en arena för att diskutera frågor om rasbiologi, om frigörelse, om tillgång till arbetsmarknad, om politik. En kvinnokropp var helt enkelt inte bara en kvinnokropp, skulle omformas för att få en man. Tack så mycket. Tack så mycket.
Otroligt fascinerande. När började uppstå någon form av kritisk diskussion kring detta? Om benen? Ja, om detta att man ju betedde sig på det här viset, bedömde det. Fanns det motrörelser redan då? Ja, man diskuterade lite grann om att kvinnors ben var allt för i fokus. Det gjorde man. Men när kjolarna blev längre sen så skrev det också in män till veckotidningen och klagade över att det inte var någon mening att gå på modevisningar längre för man ändå inte fick se några ben. Så att det var lite både och. Ja. Alla talar så fascinerande att höra. Tack så mycket för detta. Tack. Och då är det så att ni i grupperna, är det så att ni nu inte står i närheten av någon med ett block, leta upp, det finns plats här borta. Ta och diskutera i grupperna och kom fram till en siffra. Vad sa du? Ja. Vi kan vänta med skyltarna lite grann tills alla är redo. Ja. Här står tre hökar, Oskar. Okej, upp med era små block och siffror nu. Ja, ta och fatta ett beslut. Upp med skyltarna. Är det någon här borta? Nu ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken har vi här. Håll uppe, håll uppe. Bra. Är vi redo för serveringen? Hur är det? Är ni redo? Då gör vi så att vi ska snart höra bidrag nummer 3. Tredje forskare, men dessförinnan ska vi göra det sedvanliga breaket och bjuda på, vad är det vi bjuder på? Smörrebröd, pilsner? Ja, det har vi. Vi har drycken där och då har vi smörrebröden. Var då? Vinka var de finns. Där vid fönstret där borta. Så att vi tar en mycket kort 3-minuters paus. Det langas glas med dryck från det bordet. Sen tar ni platserna igen. Och där bak hämta någonting att äta. Sen kör vi igång med nästa forskare.
Så fort ni är klara och har kommit över det ni vill ha, så tag plats igen så fortsätter vi. Det finns fortfarande öl här borta i baren och jag vet inte om det är borta på smörrebrödsfronten. Men ta för er och ta plats. Vi kör igång igen om 2 minuter. Har vi ljud. Där är ljudet. Välkomna tillbaks då. Det finns folk som gladligen langar ut pilsner till folk med rätt ålder. Viktigt att poängtera. Finna till rätta. Är det så att ni nyligen har anlänt, så välkomna till Science Slam. Här håller vi på att ta del av fascinerande forskning från Lunds och Malmös universitet. Och vi har lyssnat på 2 stycken föredrag, ett som handlar om cancer, behandling, nya sätt och mode, ett mycket fascinerande historia om hur debatten kring kvinnors ben var på 20-talet. Och vi har röstat och vi ska nu gå på tredje föreläsare. Och nu är det ju från odontologiska fakulteten, professor och prodekanus Per Alstergren. Välkommen upp här. Tackar, tack. Från Malmö universitet. Yes. Och du, ursprungligen var det, är det Skellefteå? Ja, född i Skellefteå. Ja. Och gillar åka slalom? Ja, jajamän. Och bor i Staffanstorp? Dessutom. Har du goda förutsättningar att... det är en liten backe där vid Nevisök, ja, tror jag där är. Ja, det funkar inte med slalom där. Ja. Nej. Men jag är ju helt fascinerad och har lärt mig att... Är det Landskrona? Vet du vad skidklubben heter i Landskrona? Nej, det vet jag inte. Nej, vi har ju en störtloppsåkare från Landskrona som har tagit brons i SM. Glumslös backar är brantare än vad man tror, kan jag ju säga. Ja, nu ska vi prata smärta. Yes. Yes. Välkommen hit. Du har 5 minuter från och med nu. Tack så mycket. Jo, jag är tandläkare i grunden och är också specialist på patienter med smärta, långvariga smärta framförallt i käkar och ansikte. Och jag tänkte berätta om ett av mina projekt, bakgrunden till ett av mina projekt, och det handlar om hjärnan och smärta. Då kan man ju börja med att fundera på, är det vanligt det här med smärta i ansikte och käkar? Och det får man nog säga att det är. Ungefär 8-15% av befolkningen har smärta i ansikte och käkar. Och det är ju ganska många, det betyder att det finns tyvärr ganska många här också som har det här. Den här grafen är från en studie på 137 000 personer i Västerbotten. Och jag visste nästan inte att det fanns så många där, men det fanns det faktiskt. Och där kan man se att vad den här grafen framförallt visar är ju att det är en stor könsskillnad också. Det här drabbar kvinnor ungefär 3 gånger så ofta, eller så vanligt, 3 gånger så vanligt hos kvinnor som män. Man kan också säga att det är vanligt från puberteten till ungefär till klimakteriet. Så det börjar alltså i puberteten och...
de unga tjejerna är faktiskt ganska sårbara för att få kronisk eller långvarig smärta i käkar. Vad är smärta då? Ja, smärta är faktiskt en upplevelse. Det betyder att det är hjärnan som gör den här upplevelsen till er eller oss. Hjärnan tolkar intryck både från sig själv och från andra delar av kroppen och bildar då smärta. Och för att det ska bli en smärtupplevelse så krävs det aktivitet i tre centra i hjärnan. Ett center handlar om emotioner. Det betyder alltså oro, ångest, nedstämdhet och rädsla. Ett annat område handlar om sensorik som talar om för oss var vi har ont någonstans och hur intensiv smärtan är. Och sen har vi det tredje området, kognition. Det betyder alltså förståelse och sammanhang och förväntningar och så vidare. Och tillsammans ger de här tre en smärtupplevelse. Aktivitet i alla tre delar är nödvändiga för att det ska bli en smärtupplevelse. Det intressanta är att när smärtan blir långvarig, alltså ungefär efter 3 månader, så är det framförallt aktivitet i emotionsdelen och kognitionsdelen som står för smärtupplevelsen. Och det är sannolikt därför som kognitiv beteendeterapi är en av de få terapier som faktiskt har visats fungera mot långvarig smärta. Varför har vi smärta då? Ja, det är faktiskt så att den akuta smärtan, alltså om vi slår oss eller skär oss eller någonting, den är helt livsnödvändig för oss som organismer. För hjärnan så är det en stark uppmärksamhetssignal. Hjärnan fokuserar sitt fokus på där smärtan kommer ifrån. Och den här är bra att ha. Den ska vi vara glada för faktiskt. Men den långvariga smärtan, det är ett stort problem för de som är drabbade. Och det ska faktiskt numera betraktas som en sjukdom i sig själv. Eftersom man kan få påvisbara förändringar i hjärnan. En del kallar det för skador i hjärnan faktiskt. Och det är både på hur hjärnan fungerar och även hur den ser ut. Alltså hur mycket grå substans man har och hur mycket vit substans man har. Plus funktionen blir påverkad. Det här är en bild från en stor studie som inte vi var med på, men för att exemplifiera det här. Det är en stor studie som jämförde patienter med kronisk smärta, alltså långvarig smärta, i ryggen var det här fallet, med friska. Och här har man gjort en sammanläggningsbild, så skillnaderna de syns som rött eller orange i den här bilden. Och jag tycker man kan se, jag tror ni håller med mig om att det är ganska många ställen det skiljer sig på. Det här visar alltså skillnaden i grå substans i hjärnan. Det är ganska många ställen det skiljer sig på. Många av de här ställena har med smärtsystemet att göra. Och det blir alltså, och då är det så att patienter med långvarig smärta har mindre grå substans. Och det här är känt, att smärta ger de här förändringarna är känt. Det som är riktigt intressant, och det är ett projekt som jag själv tycker i alla fall, ett projekt som vi har snart slutfört datainsamlingen på, det är, kan vi återställa hjärnan genom att behandla? Och här har vi patienter med långvarig smärta från käkarna som vi undersökte i magnetkamera, som vi undersökte kliniskt också. Hälften fick prova en kognitiv beteendeterapi via internet och hälften en vanlig bettskena. Och 6 månader senare så har vi då gjort om den här undersökningen och nu ska vi utvärdera ifall vi får effekt. Vi förväntar oss på att vi får en behandlingseffekt av den här kognitiva beteendeterapin. Men det är riktigt intressant och det som ingen vet än så länge, det är om den här förändringen, förbättringen också motsvarar att hjärnan har läkt. Och det vet vi inte ännu. Det vore ett stort steg framåt att få veta den. Tack för mig. Jag blir nyfiken Per på detta. Om det är otroligt besvärande att känna den här smärtan överlångt, finns det de som inte kan känna smärta? Ja, det finns det faktiskt. En på 1 miljon ungefär som har en genetisk förändring som gör att de inte kan känna smärta. Och det låter ju farligt. Ja, förr i tiden dog de innan man kände till det här. På 60-talet så kom man på att det här fanns. Och det finns faktiskt en familj i Sverige, i Vittangi i norra Sverige, som ett gäng kusiner kan man säga, som inte känner smärta. Men nu vet man hur man ska ta hand om de här barnen så att de klarar sig. De dog annars när de blev 2 år någonting och började hoppa från träd och hus och så. Hur är det med den familjen nu? Har de det bra? Ja, jag tror de har det bra, för nu vet man om det här och de får speciell träning för det. Men om de klämmer sig i dörren, känner de av det? Nej. Ja, det är ju en fascinerande värld får man säga. Hur är det om man drabbas av smärta?
kan man lära sig tekniker att, att påverka det rent tankemässigt? Eller? Ja, absolut. Och det är den här kognitiva beteendeterapin är just den riktar sig mot kognitionen, då, alltså förståelse och förväntningar, ja. Och även mot emotioner då, som nedstämdhet och oro och sånt. Så att det, men det finns, det, ingen, det finns inget sånt knep i vardagen? Nej, ingen snabb fix. Inte nej. För kronisk smärta i alla fall. Nej, det förstår jag. Jag ska inte hålla på och gråta i detta mer. Tack, spännande Per. Tack. Mycket bra jobbat. Då ska ni få chans att avgöra var detta landar mellan 1 och 10. Ni har era block, och är det så att ni inte tillhör ett gäng, gå in i diskussionen där de har ett block, och skiten i vilket, så stå och prata med grannen då. Det kan vara intressant det också. Underbart engagemang i bänkraderna här. Ja, är ni redo så kan ni hålla upp era skyltar nu. Nej, här blir han nedröstad. Ja, det är inte konsensus. Här är det viktigt. Okej, upp med skyltarna nu då. Upp. Nej, nu, han sitter, ni får göra statskupp i så fall. Nu har han hållit upp skylten. Nej, ni får inga kommatecken. Ni får lösa. Tack så mycket, härligt. Bra jobbat. Har du ingen förståelse i gruppen? Okej. Okay. Sådär, då har vi kommit halvvägs på forskarsidan. Nu ska vi vidare. Efter tre stycken spännande ämnen så ska vi i en ny riktning, ett helt annat håll. Nu ska vi nämligen ta del av klimatforskning. Och den som ska framföra detta är Kimberly Nicholas från Lunds universitet. Välkommen, Kimberly. Hej. Hej. Tack. Jag tar tutan. Och vad jag förstår, du är ursprungligen från Kalifornien. Helt rätt. Och hur hamnade du i Sverige? Var det kärleken eller var det, det kan pengarna vara bara, till slut? Ja, det var pengen för början, men nu det blev kärlek också. Så ja. Det trivs, jag trivs bra här. Och du är uppvuxen på en vingård här. Precis, efter. Ja. Hur var det? Jättevackert, men påverkade på klimatförändringen faktiskt. Okej. Okay. Ja, så det var en vägen in till någonting jag brinner för och folk brinner för, att visa att alla... att vi brinner för faktiskt att påverka det för klimatet. Ja, spännande. Jag lämnar över scenen till dig. Tack så mycket. 5 minuter från och med nu. Yes, ja, så bra inledning. Tack. Jag uppvuxade på min familjens vingård i Sonoma, Kalifornien. Och jag doktorerade inom klimat och vin. Och min forskning visade att det är stor förändringar som kommer till vin, både kvantitet och främst kvalitet, på grund av klimatförändringar. Det menar att min hemstads karaktär förändras här och nu på grund av klimatet. Jag har bara en flask kvar av 2009 Pinot Noir från Carneros. Det var en av de vingarderna som jag studerade. Och det vill jag inte dricka upp, för att jag är rädd att det ska vara den sista gången jag kan smaka och känna smaka av den ställen när jag kommer fram. Så det är inte bara vin, även om det är jätteviktigt, men vi vet att alla beror på klimatet. Om vi går vidare till vad klimatforskning säger, så kan vi sammanfatta jättekort 1000-tal studier så här. Bara 5 korta meningar. It's warming, it's us, we're sure, it's bad, and we can fix it. Och Torbjörn, hur vet du det? Så har vi referenser här under. Så poängen är, vi vet nu, forskning är jättetydligt, vad menar det att fixa den? Det menar att vi stabiliserar temperaturen genom att vi människor slutar att bidra växthusgaser till atmosfären. Och det måste vi göra inom den kommande 30 år, för att vi ligger nu så himla nära till gränsen som finns efter vilken som finns
farliga klimatuppvärmning som vi måste undvika. Så det kan känna ganska abstrakt. Vad menar det för oss som är här och nu, som är här i den här rummet? Dessa frågor har jag och min student Seth Wines bestämde oss att svara några år sedan. Vi samlade 39 olika källor och studier som tar en livscykelanalysis perspektiv för att ta hänsyn till alla effekter för klimatet som vår vardagsval spelar för klimatet. Vi hittade att det var tre väl som vi gör nu som kan ha en stor effekt här och nu och snabbt inom tiden som vi behöver för att begränsa klimatuppvärmning. Det är att leva bilfritt, flygfritt och köttfritt. De tre är de viktigaste för klimatet. Men enligt vår studie lyftes inte fram regeringens rekommendationer eller skolböckerna. Istället lyftes fram mycket mindre effektiva val. Så det är viktigt att vi vet vad det är som vi gör som har den största effekt. Självklart, för att lösa klimatproblemet behöver vi att jobba tillsammans. Och vi behöver lärdoms från världen av forskning, från politik, från näringslivet, från civilsamhälle, att jobba tillsammans, att ta ansvar för vår utsläpp och minska den dramatiskt. Men jag tror en stor del av lösningen kan börja för individnivå. Vi som sitter här idag är en del av den 10% i världen som står för 50% av utsläppen. Det menar att vi har en stor möjlighet att stanna kvar på bra livskvalitet samtidigt vi minskar våra utsläpp. Så jag har en utmaning för oss som sitter här idag att tänka på att halvera våra personliga utsläppen inom kort. Och du kan börja med de här. Tack. Tänk på hur kan vi slippa eller halvera att flyga, att köra bil, att äta kött. Du kan börja hemma, du kan börja med kompisar eller kollegor, men bara börja någonstans. Det har jag gjort själv och jag kan säga att det har blivit en superbra upplevelse. För jag har tänkt, hur kan jag maximera mening och minimera kol? Vad är viktigt för mig att umgås med familjen och kompisar, att njuta av naturen, god mat, bidra till något med jobbet och samtidigt dramatiskt minska min utsläpp? Det har jag gjort och nu jag funderar hur kan jag göra den igen för att halvera vad som finns kvar. Det ger mig tid för att fokusera på vad är viktigt och vad är det som är viktigare än att ha en bra liv på jorden för oss som finns här nu och alla vi delar planeten med nu och i framtiden. Tack. Tack så mycket. Tack. De här korna har man ju förstått bidra till det där. Men är det deras magsystem och gaserna de släpper ut? Eller hur mycket är det att kött är ett ineffektivt sätt att ta vara på spannmål och annat? Både också. Vi skulle kunna ge mat till 4... Jag har alltid sagt fel på svenska. Billion. Miljarder. 4 miljarder mer om vi ger mat direkt till människor istället för att ge mat som vi skulle kunna ha ätit till djuren. Så det tar mycket plats och energi och så vidare. Men också det är så att metangas framförallt kol men andra djuren också bidrar starkt till uppvärmning. Ja, det är en bizarr tanke, men jag har accepterat att det är på det. Det är mycket där i Latinamerika, de fiser enorma mängder. Faktiskt, det är en misstänkt. Det är burping. Jaha, det är den vändan. Ja, så det kommer här uppe, inte där borta. Vad kommer jag med då? är det med butan och propan som kommer där, eller? Det kan bli en näringsrik gudself, faktiskt. Så, ja. Så det är de rapar? Är det det som är det värsta? Yes, ja. Men om man håller igen och det får processas igenom då? Faktiskt, det kan vara en bra forskningsfråga. Ja, ja. Tar du den? Tack. Du kan ta den av mig. Tusen tack. Ja, då fick jag ett syfte med livet. Tack så mycket. Tack. Då ska ni ta till diskussionen igen. Vad säger vi om Kimberleys presentation? Diskutera inom grupperna.
Och passa på att rannsaka er nu. Vad kan vi göra var och en på ett individplan? Ja, här var ju en mycket analog presentation med inte förlita sig till någon PowerPoint-presentation eller annat. Så håll upp era skyltar nu! Där har vi en sådan och 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, jag tror vi har allihopa där, va? Där har vi det. Tack så mycket för detta, Kimberly, och bra jobbat i grupperna. Nu har vi två kvar. Två forskare kvar som ska presentera. Vi börjar med att ta oss till Malmö universitet igen. Och nu är det humanekologi vi ska prata om. Och det innebär att docenten från Malmö universitet, nämligen Ebba Lisberg Jensen, ska komma upp på scenen. Välkommen, Ebba. Hej. Hej. Du, när jag läser, ni har ju fått skriva lite grann, men när jag läser, när du är på landet är du en flanerande stadsbo och när du är i stan så är du en misstrogen lantis. Ja, ja. Så är det. Hur känns det att vara i Visby? Ja, det är lite mycket folk här. Ja. Ja. Jag fick gå in här och gömma mig igår lite grann för att komma undan massorna. Ja, ja. Men detta, här drar det mycket folk, vet du? Ja, ja. Jag ser det. Ja, det är så det ska vara. Det är lite det här det ska handla om också faktiskt. Okay. Vad är det här med relationen mellan land och stad, kan man säga. Spännande. Ja. Då lämnar jag över scenen till dig. 5 minuter från och med nu. Ja, jag tänkte jag skulle börja med att sjunga. Nej, jag vet inte. Du tror inte på det här, eller hur? Kommer ni ihåg den? Och vad slutar den? Vad är nästa rad? Handlar om okända djur. Just det. Många Nu tar vi min tid här. I alla fall, jag tänkte prata om det här med de osynliga dimensionerna av den hållbara utvecklingen. Och det knyter an lite till det Kim pratar om. Ibland när man är humanekolog så är ju allting väldigt spännande att höra. Och ibland säger folk saker som är så dumma som man inte tror att det är sant. Den här bilden är tagen i Rörum där jag bor på Österlen för några veckor sedan. Det hade inte regnat på 7 veckor. Och det har fortfarande nästan inte regnat någonting. Och ni ser här, det är någon som säger, det var någon som skrev på Facebook, det är väl bara bönderna som gnäller som vanligt. Och jag tyckte det där var så fascinerande när jag läste den här inlägget eller repliken. För jag tänker, bönderna, är de någon annan stam än vi andra liksom? Det är ju de som producerar den maten vi ska äta, eller hur? Och just nu så pågår det ju ett fullskaleexperiment på planeten som vi aldrig har sett förut. Idag bor ungefär 54% av världens befolkning i städer. Och det är det här med hur städer fungerar som är den stora utmaningen. För att om allt fler av oss ska bo här i städer, inte några dagar så här trevligt tränga oss in i Visby, utan verkligen bo i städerna på det här sättet, så måste vi fundera på hur fungerar de här städerna? Är de produktiva? Producerar de det vi behöver ha? Och det är här lite som den här kunskapsfrågan kommer fram om hur vi förstår städer. Redan på 70-talet så började några filurer som heter systemekologer och räkna på hur städerna fungerar om man jämförde dem med naturliga ekosystem. Och här är en massa information, men ni kan se här att det är vatten och det är luft och det är näring som ska in i ett ostronrev, eller om man jämför med en stad som också är en slags organism då. Och de räknar på flödena. Och de enda intressanta siffrorna här är egentligen hur mycket energi som går åt per, här i ostronrevet, 57 kilokalorier per kvadratmeter per dag. Men i staden här på 70-talet går det åt 4000 kilokalorier per kvadratmeter per dag. Så ni förstår, en stad är väldigt, slukar väldigt mycket energi. Men vad är det då som gör att vi kan leva i städerna? Det är ju inte så att det är vår muskelkraft som kanske, alltså det är inte oxar och höns som håller städerna gående. Utan vi har fått ett annat beroende, kan man säga. Och jag tyckte det var roligt när jag var i Bali och såg de här flaskorna. All bensin säljs i vodka absolut flaskor. Så det kändes väldigt ironiskt. Det var liksom verkligen bensin, fossilberoendet var väldigt manifesterat där.
Får jag någon kontakt? Ja. Nej, vänta nu. Ska vi se. Här. Det var någon här som sa att de hade varit och lyssnat på ett föredrag om hälsa idag och tittat, och man hade knutit an till det här som Lars Rosling heter, va? Hans Rosling, ja, brukar prata om hur saker och ting blir bättre och bättre. Och då kan man ju se att de blir bättre i de här hockeykurvformarna som vi ser här till vänster. Det blir mer telekommunikation, det blir mer transporter. Men det blir också mer vattenanvändning och det blir mer och mer avskogning och så vidare. Och det här är ju den stora utmaningen för framtiden, att vi får det bättre på planetens bekostnad. Och i långa loppet, som Kim var inne på här, så kommer inte det här fungera. Vi kan inte bara få det bättre och bättre. En art på planeten kan inte få det bättre, för att vi slår i resurstaket och då kommer vi få väldigt stora problem. Och i mitt yrke då så pratar man väldigt mycket om hållbar stadsutveckling. Och jag tycker det där är lite roligt. Då kan man gå runt och titta i städerna och så kan man se, åh, här är Västra Hamnen i Malmö som är vårt flaggskepp av hållbar utveckling då. Och det är väldigt fint, men de har gjort en liten kanal här. Den är ganska dyr, för att det är liksom ingen som har riktigt fått den här cirkulationen att fungera. Men det är, ja, men i alla fall så är det liksom fråga om en mindset, tror jag, om vi ska kunna få en riktig hållbar utveckling. Och då kan folk inte tänka så här. Detta är också ett autentiskt inlägg från Facebook. Man borde väl inte flyga till Alperna, men man väljer att passa på medan det finns snö. Va? Fatta glappet i resonemanget här. Och en viktig sak här är ju att vi förstår hur beroende vi är. Alltså städerna är beroende av en produktiv landsbygd. Vi kan liksom inte avveckla landsbygden, utan vi måste förstå hur den här landsbygden fungerar för att hålla oss vid liv. Och en sak som jag tycker är väldigt viktig är att vi behåller en kunskap om hur naturen fungerar. Den här kan ni titta på nätet någonstans och fundera om ni verkligen kan alla de här arterna. Men idag har vår kunskap lite flyttat över till det här fältet, eller hur? Ja, vi slutar där. Vilka arter har du behövt för att leva den senaste veckan? Tänk på det. Tack så mycket. Vi hoppade lite raskt över FN 21 klimatmål. Ja. Det blev för krångligt. Men de kan vi ju. Ja. Nu direkt börjar man ju tänka på urbaniseringen. Tack så mycket förresten. Ja. Urbaniseringen den pågår, har ju hållit på länge, men inte minst i Sverige. Mm. Är det ett problem i sig? Nej, egentligen är det väl inte ett problem i sig, men vi har ju istället för att människor är ute och arbetar på landet, så har vi löst det med att vi har hjälpenergi, vi har fossila bränslen som sköter allt arbete på landet, så att folk kan, deras liv kan frigöras så att de kan komma till stan istället. Ja. Mm. Och det är ju en jättestor frigörelse och en enorm kreativitetsboom i mänskligheten. Men det är kanske inte det är inte gratis för planeten, om man säger så. Hur tar du dig från Rörum till Malmö universitet? Jag brukar köra till Järsnäs. Och så tar jag tåget. Ja, ja. Ja. Ja, men det är godkänt, tycker jag. Säger alla vi som har flugit till ön. Ja, det har inte jag den här gången. Det har inte jag heller. Jag simmar. Ja. Nej, men... Okej, då är det så att vi ska... Tack så mycket för detta. Underbart. Då är det så att för näst sista gången ska vi ta upp diskussionerna i de små jurygrupperna. Ni börjar komma in i rollerna nu ordentligt. Några har blivit lite ordningsvakter och håller i skyltarna. Se till nu att få med hela gruppen. Okej, håll upp era skyltar nu. Håll upp skyltarna. Ja, ni håller konsekventa linjer i alla fall, det är tydligt. Där har vi en sån, upp med dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 har jag där. Okej.
Och vi kommer till den sista forskaren. Sen så ska vi se vem som har tagit hem det hela. Och vi ska börja som vi, eller vi ska sluta som vi började, nämligen att prata om cancer. Men på ett, från en liten annan vinkel. Välkommen upp på scen, PhD Mattias Magnusson på Lunds stamcellcenter. Hej Mattias. Tack. Sist ut, hur ja, känns det? Som kussans svans, ja. Känns bra. Som vem? Kussans svans. Okej. Du fick inte höra det i gympan. Nej, ja. Nej, jag fick aldrig höra det. Men du är från Fjällkinge, jag förstår. Precis. Det hela. Ja. Var det inte Fjällkinge? Jo. Ja, det är fint. Ja. Ja. Du, hur är det? Och sen så är du mountainbike, mycket för din del. Ja, det blir en del. Har du med dig till ön också? Hit? Nej, jag fick inte med mig den tyvärr. För jag flög, men det ska vi inte prata om. Ja. Men jag försökte höra en cykel däremot, men det var helt fullt. Jag gick ända ner till en trehjuling, men det fick jag inte ens det heller. Nej, men jag förstår också att du har annat. Hur hinner du med att cykla? Du hade tre barn här. 13, 9, 3 och 3. 3 och 3, ja. Precis. Idag faktiskt fyller de 3. Mm. Ja, och du prioriterar detta här då? Ja, så är väl lite forskningen. Du får hälsa dem så gott. Ja, är det tvillingar eller var du väldigt... Tvillingar. Ja. Tvillingar. Man kan få i januari och sen i december om man är riktigt tvillig. Ja, det är sant det vi säger. Ja. Alltså, det är inte lätt. Jag ska inte gå vidare på det ämnet, känner jag. Det var... Vi går vidare här. Ja. Alltså, nu pratar jag med olika kvinnor. Då alltså att det är... Som man. Nej, vi släpper det. Vadå bu? Teoretiskt är det möjligt. Jag sa inte att det var eftersträvansvärt. Vi går vidare till din cykling eller din cancer. Välkommen hit. Behöver du teknik? Ja, det behöver jag. Där kommer den. Ja. Ja. 5 minuter. Lycka till. Sist ut. Tack så mycket, Johan. Som Johan sa så heter jag då Mattias Magnusson och jobbar som cancerforskare på Lunds universitet, medicinska fakulteten, med vårt mål då att utveckla skräddarsydd behandling mot cancer. Därför idag vet man att orsaken till cancer ofta skiljer sig väldigt mycket mellan patienterna. Och det gör att om vi i framtiden ska kunna bota alla patienter som kommer att få cancer så måste behandlingen bli individanpassad. Och trots det idag då så behandlas majoriteten av cancerpatienterna med cellgifter eller cytostatika som då generellt delar eller dödar alla celler som delar sig i kroppen. Och det gör att den här behandlingsformen alltså med cytostatika eller cellgifter är väldigt ospecifikt mot just då cancercellerna. Och leder då i sin tur till många allvarliga bieffekter som kan vara så allvarliga att man får avbryta behandlingen. Och det är också då hög återfallsrisk. Och ibland har man även sett att cancercellerna faktiskt blir resistenta mot den här sortens av behandling. Som allt tillsammans då gör tyvärr att ofta att patienterna då till slut avlider av sin sjukdom. Och därför är målet med vår forskning att försöka utveckla kliniska plattformar som dock snabbt kan utvärdera svaret på hundratalet redan godkända läkemedel på patienternas egna cancerceller för att då kunna identifiera den mest optimala behandlingen för varje enskild patient. Och i och med att vi använder oss av redan godkända läkemedel så gör det här att det blir snabbt applicerbart i kliniken. Det är också låga utvecklingskostnader och kan även då vara attraktiv för läkemedelsindustrin i och med att deras redan godkända läkemedel kan få nya applikationer. Men svårigheten med det här är faktiskt att utveckla då läkemedelsgrejerna för just då cancerceller är att faktiskt bibehålla cancercellernas egenskaper utanför kroppen i en sån här petriskål som ni säkert känner igen i laboratoriet. Och som modell för vår strategi så har vi valt att använda oss av en akut blodcancerform. Och för att bibehålla då cancercellernas egenskaper utanför kroppen så har vi utvecklat ett cellodlingssystem som gör att vi kan härma den miljön som finns i benmärgen där den här blodcancerformen då utvecklas genom att odla cancercellerna på bindvävceller som vi då tar ut ifrån benet. Och här visar jag då strategin hur det ser ut och när vi gör den här screenen så använder vi oss av givetvis mindre sådana här petriskålar.
Men strategin är samma, att vi täcker botten på den här peterskålen med bindvävsceller ifrån benet. Och sedan sätter vi till då cancercellerna ovanpå de här bindvävscellerna, följt av de individuella läkemedel som vi då vill testa. Och sedan 3-4 dagar efter vi har tillsatt läkemedlen så utvärderar vi då effekten av de här läkemedlen på patienternas egna cancerceller. Och det här det unika kommer in med vår strategi är att vi kan faktiskt utvärdera effekten på varje enskild cancercell genom att särskilja cellerna med olika ytproteiner med antikroppar som vi hörde innan genom den här maskinen som ni ser här på bilden. Och det gör i sig att vi då kan faktiskt både mäta toxicitet, alltså hur giftiga de här cancercellerna eller läkemedlen är mot cancercellerna. Men vi kan även utvärdera om de här läkemedlen kan faktiskt låsa upp de här farliga, omogna cancercellerna till att faktiskt mogna ut till normala, ofarliga celler. Så kallad differentieringsterapi då, som har mycket mindre bieffekter än cellgifterna som jag pratade om innan. Och ska vi se, nu verkar inte det här... Sådär ja. Ja, och här har jag valt att visa ett exempel från en screen som vi har gjort på en patient som hade en väldigt aggressiv form av blodcancer. Vi kan se här till vänster att patientens celler var väldigt resistenta mot cellgifter jämfört med den friska kontrollen. Men efter vi har gjort en sån här screen så kunde vi faktiskt identifiera en kombination av redan godkända läkemedel, som ni ser i det fallet för HIV och lungcancer, som faktiskt kunde låsa upp de här omogna farliga cancercellerna till att mogna ut till ofarliga normala blodceller. Och det här visar då att vår strategi faktiskt kan fungera, att identifiera hittills okända kombinationer av redan godkända läkemedel till patienter som faktiskt saknar någon sorts form av behandling. Så för att summera, vad kan då vår strategi ha för effekt eller för betydelse för den framtida sjukvården, är då att vi kan ha en effektivare behandling som då är mycket mer specifik mot cancercellerna med då mindre bieffekter. Det är också kostnadseffektivt i och med att läkemedel är redan godkända, och det kan sättas i referens med att utveckla ett nytt läkemedel idag kan kosta upp till 10 miljarder kronor. Och det är också då snabbt applicerbart i kliniken. Men det kan också ge oss forskare betydligt mycket mer ökad förståelse för hur cancern faktiskt fungerar. Och så kan det också då såklart användas till drug discovery för att utveckla nya läkemedel. Och därmed så vill jag tacka för er uppmärksamhet. Tack så mycket! Tack. Man blir alltid nyfiken, inte minst när det är medicinsk forskning. Vad kan detta leda till? Leder detta till? Det är givetvis så att vi kan bota patienterna. Ja, är det en ny medicin eller är det... Ja, alltså det här är faktiskt två sidor av myntet här. För att i och med att vi nu använder oss av redan godkända läkemedel så här kan det då... är det ju liksom återanvändandet av de läkemedel som redan finns. Och det finns ju otroligt många läkemedel redan utvecklade. Det är bara det att vi vet inte riktigt vilka faktiskt patienter som kan ta del av dem. Okej, så det innebär att processen kan vara lite kortare? Eller? Absolut, det gör ju att processen är mycket kortare genom att de redan är godkända för andra sjukdomar. Men är detta ett vanligt sätt att arbeta? Eller är det... Jag skulle säga att det är inte riktigt applicerat så mycket i kliniken ännu, men vi hoppas ju att det här ska kunna bli standard sedan. Ja. Det är det vi jobbar mot. Tack så mycket, spännande att ta del av. Och tack. Då får ni er sista juryövning. Ta och diskutera i era små grupper. Vissa är större, andra är mindre, men betygen är lika värdefulla. En lista med 3, 2, 1. Ja, just det. Ta din petriskål och gå. Okej, upp med era skyltar nu! Har vi... Upp med era skyltar. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Två grupper är kvar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Är det en grupp som saknas här?
Ja. Okej, tacka. Har ni fått ihop det? Fick ni? Ja. Ja. Då räknar ni ihop detta. Jag tycker att vi ger de sex forskarna en stor applåd för dessa generösa presentationer i de ett visst skilda ämnen. Och nu räknar vår trio med kontrollräknare för fullt. Och snart ska vi ha ett litet utfall i den här tävlingen. Medan de håller på att räkna så kan jag passa på att ställa en sån här fråga till. Jag har haft en liten, ni som inte har varit med sedan tidigare. Ska vi se vad vi har den. Då tar en liten sån här fråga om man har hum om saker och ting. Vilken hastighet färdas blodet genom navelsträngen mellan modern och fostret? Hur många kilometer i timmen rör det sig om? Det är inte ofta man tänker på kilometer i timmen och navelsträng, men vi har förslag på 10 kilometer i timmen. Har vi mer? 24 kilometer i timmen. 1 kilometer i timmen. ...240 kilometer i timmen har vi här. Jag kan säga att det inte är en stressade mamma på Östermalm kommer upp i den. Det var rätt rejält. Det här rätt svar är 0,1 kilometer i timmen. Det hade inte gått bra kan jag säga då. Det rör sig om 6 kilometer i timmen. 6 kilometer i timmen. Ja, ni räknar på vidare. Då kan jag passa på att ta ytterligare en här. Hur många procent av svenska folket hade 1995 någon gång använt en dator i arbetet? 1995, hur många hade någon gång använt en dator i arbetet? Det är procent vi pratar, inte personer alltså. Här har vi 45%, vi har 13%. 5% har vi här. 35. 25,43. 39, var det? Okej. Nu ska vi se vad jag... Jag 5% som använt dator. Jag vet inte om ni levde inte speciellt uppkopplat hem. Detta är chockerande. 64%. Ja. Så att det var inte så stenålders. Har vi räknat samman? Jajamän. Då ska vi ta del av... Då gör jag som så att jag läser här. Nu ska vi dela ut science-lampan. Jag kan meddela att det har varit ovanligt jämnt. Vissa år så drar det iväg. Någon seglar upp i toppen och någon är mitt emellan. Sådär. Men det är förhållandevis jämnt får jag säga. Och då är det som så att vi ska nu... Vi går på 3-2-1. Listan här, ett ögonblick. Bara få upp... Har jag rivit ut alltihopa här? Här har vi. Okej, på tredje plats representerar Lunds universitet. Vi har modeforskaren Emma Severinsson. Vi har på andra plats, där har vi även från Lunds universitet, Kimberly Nicholas. Det är väldigt jämnt. Och slutligen faktiskt också Lunds universitet, Mattias. Mattias Magnusson är den som med sin avslutande presentation lyckades segla upp i toppen. Men det har varit väldigt jämnt. Det rör sig ungefär om 20 poäng emellan i snitt här. Så att här har vi segraren i dagens Science Slam. Mannen på mountainbiken. Fjällkinges stolthet även kallad. Men jag tycker nu att här har du lite gotter och annat. Och har du fått en stor kram av rektorn? Det Nej, det har jag inte fått ännu. Ge honom en björn. Sluta nu, ta nu en rejäl. Och så lite group hug här nu också.
Här har du med rektorer. Och så tar vi upp alla forskarna på scen, så ska vi ha en gruppfoto. Och då får vi chans att ge dem en kollektiv applåd. Och så vill jag bara säga tack så mycket för att ni var med och lyssnade och lärde er av Science Slam. Vi brottades mot fotbolls-VM, men jag tyckte vi hävdade oss väldigt bra här inne. Snyggt jobbat allihopa, och tack för att ni tog er tid att vara med på Science Slam för sjunde gången här i Öresundshuset. Tack för efton. Tackar, tackar.